Hej kära YouTube-tittare. Jag ska bara göra en kort uppdatering. För jag har inte gjort så mycket videobloggar och någonting sånt på ett väldigt, väldigt bra tag. Och det har inte hänt så mycket på min kanal heller, som ni har märkt. I alla fall så är tanken så här att just nu håller jag på med två saker. Det ena är en musikvideo för en låt som jag gjorde för ett tag sedan som heter Crazy Fellas. Och det andra projektet väntar jag lite grann med att avslöja, men det kommer också att komma. Så det är två stycken stora projekt som jag tänker släppa på den här kanalen, men som inte har kommit upp än. Sen naturligtvis så håller jag på med podcasten tillsammans med Joel Adolfsson, som vi tänker försöka släppa sådär veckovis. Ibland blir det lite tajt när vi inte riktigt hinner, men det ska vi försöka göra i framtiden. En av anledningarna till att jag ibland har lite svårt att hinna med, det är det här som jag visar på skärmen här. Det är kanske svårt att se, men det här är en frysbild ur trailern till Lasse-Majas detektivbyrå från Broms hemlighet. Och det här är en barnfilm, en av tre filmer som ska komma ut i en serie om just Lasse-Maja. Jag är lite för gammal för att jag vuxit upp med Lasse-Maja, men det som är coolt med det här är ju att allt förutom skådespelarna i den här bilden är digitalt. Det vill säga det här kyrkotaket som de är uppe på i den här bilden finns alltså inte på riktigt, utan det är en digital fake stad så att säga. Och varför jag inte hinner ibland lägga upp videobloggar, det är för att jag sitter och jobbar med det här på dagarna. Det här är mitt jobb, att få de här skådespelarna som är inspelade framför en grön skärm att verka som att de är i den här staden helt enkelt. Och sen så tänkte jag också säga det att kommentera gärna vad ni känner att jag... oj, nu är det någon som vill med någonting. Kommentera gärna om det är någon låt som ni önskar att jag skulle göra en cover på. Jag vet redan att ni önskar att jag ska göra en cover på Malmö Studios, tumme upp. Och det kanske är på väg. Det vet man aldrig. Men i alla fall, tills vidare, jag vill bara så här blurta ut att Lasse-Maja är... den ska ha biopremiär imorgon. Jag är överlycklig för det här är den första långfilmen som jag jobbar på. Och det kommer att bli hur kul som helst. Så om ni är rätt ålder för att se den här, det vill säga för barn mellan, jag vet inte, men för barn i alla fall, eller om ni har en kusin som är i rätt ålder, eller om ni bara vill gå själva och se den, så gör det. Men i alla fall, en kort liten uppdatering. Ha det bra, så syns vi. Hejdå. Jag har inget lock, jag vill lägga.